Peter, mobility coach på Conquer CrossFit med Calvin, head coach på Conquer CrossFit. Och vi tänkte börja med mobiliseringsprogrammering nu. Så de följande två dagarna så är den här mobiliseringen som vi ska göra innan passet. Och det är en från K-Star, första revbenet, som är min absoluta favorit mobilisering för just axelleden. Har gett otroliga resultat. Det går till så här att man kliver under en stång, lite vikt på. Man har ett lätt tryck uppåt. Man har inte stången allt för nära halsen. För är man för nära är det risk att man kommer åt lite nerver och sånt. Så en liten bit utifrån halsen. Och så ett tryck uppåt. Och sen utåt roterar man till den stabila positionen i axeln. Lyfter upp så långt man kan. Så. Gör kanske 20 gånger 3. Men för att få ännu mer effekt tar man en kompis. Så får Calvin slappna av. Så utåt roterar kompisen och lyfter. Så man känner att det börjar bli lite stumt. Calvin får säga ifrån om det känns för mycket. Så gör man kanske 20 gånger. Mirakel för axeln. Bra.